Ja, det som överraskade mig var att Ola var lite rolig. Tack. Ja, det är härligt. Jag tror inte du är ensam om att tycka det. Nej, även jag själv. Ja, tog mig lite på sängen. Det var så. Ja. Nej, men att Robert Gustafsson är en musikalartist och en sån stark sångare, det visste man inte. Nej, sen visste ju Robert och jag visste ju inte att Susie var med överhuvudtaget. Nej, men det var ju också att glad överraskning, eller? Ja, det tycker jag. Jag tror det. Eller? Jo, hon är med i alla fall. Ja, Susie Eriksson. Man kunde tro hon sa. Mm. Ja, så här kommer vi toppen. Åkta teatern, 29 september. Tutsi! Köp biljetter på showtick.se.